Ytterligare ett parti kan ställa sig bakom att tillåta anonyma vittnen i rättegångar. Vid Moderaternas stämma som inleds på torsdag kommer partistyrelsen föreslå att anonyma vittnen ska tillåtas i undantagsfall när det gäller allvarlig brottslighet. Men förslaget är kontroversiellt och Moderaternas nya partisekreterare, juristen Gunnar Strömmer, är emot förslaget, det här enligt Ekot. Sen tidigare är Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna för anonyma vittnen.